Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Göran Rosenbergs personliga skildring av sin fars väg från nazismens lägerhelvete till ett nytt liv i Sverige blev snabbt en modern klassiker när den kom ut 2012. Den belönades med Augustpriset och finns självfallet med på vår lista över seklets bästa fackböcker. Hur närmar man sig ett trauma? Det här är Siktpodd. Hej Göran. Hej. Fint att du är med i vår podd. Tack för att jag får vara med. 14 år har gått sedan den här boken, Ett kort uppehåll på vägen från Auschwitz, kom ut. Nu är den med på vår lista. Hur känns det? Överraskande, det var roligt. Det var överraskande därför att det var en fackbokslista och den fick ju, som du vet, Augustpriset i skönlitteratur i den klassen. Så att fackboksbeteckningen är väl inte helt adekvat, men det är en icke-fiction-bok. Alltså vi har svårt att hantera genren jag skriver i. Mm. Det är en numera kallas det sakprosa, men jag vet inte. Det är en litterär bok, men den är en icke påhittad berättelse. Väldigt noggrant icke påhittad berättelse. Det var ingenting du tänkte på att den skulle hamna i något speciell... Jag tog för givet nej, men jag är van vid i Sverige att man betraktar att skönlitteratur är romaner och poesi och fiktion. Mm. Medan jag menar att det inte behöver vara det. Skönlitteratur betyder skönlitteratur, eller på franska belles lettres, så att det är litteratur. Och i det menar jag måste man kunna räkna essäer och biografier och i det här fallet en barndomsmemoar som jag menar att det här är i första hand. Motiveringen för att den hamnade på den här listan lyder: genom att följa fadern från Auschwitz till Södertälje berättar Rosenberg både en överlevnadshistoria och en större berättelse om Europas ruiner efter förintelsen. Med dokumentärt material, minnesfragment och essayistiskt berättande visar boken hur individuella och kollektiva trauman fortsätter prägla familjer och samhällen. Mm. Ja, väldigt fint. Tycker jag var en fin motivering. Tycker du det? Ja, det tycker jag. Mm. Om vi börjar i det som du kallar för platsen. Mm. Dina föräldrar, David och Halla Rosenberg, hamnade i Södertälje. Av alla ställen på jorden. Varför? Och till att börja med så måste jag förklara varför den börjar i platsen. För att det här är en bok som... om jag någonsin skulle ha skriva en bok, och det här var innan jag hade skrivit någon bok, så visste jag att på något sätt är det här någonting jag måste skriva. Nämligen boken om min far som jag förlorade tidigt. Och som jag visste så lite om annat än han hade, precis som min mor, varit med om förintelsen och kommit till Sverige. Och jag visste så lite. Jag hade inga dokument, inga papper och kände att kanske det enda jag kan skriva om, åtminstone för att försöka väcka till liv minnena av honom, det är platsen där vi var tillsammans, han och jag, i 11 år. Nämligen Södertälje. Mm. Så platsen fick en väldig betydelse. Den kallades länge Södertäljeboken både av mig och av mina närmaste. Mm. Och jag var rätt passionerat intresserad av att utforska stan och den tiden och allt sådant. Och i efterhand kan jag säga att det var nyckeln också till att jag började minnas så många saker. Och det är därför jag kallar det också en barndomsmemoar. Det är till sist ett försök att gå tillbaka till min egen barndom för att få syn på min far som jag vill lära känna. Och komma nära och på något vis väcka till liv, kan man till och med säga. Men att du kallar det platsen och inte Södertälje och Södertäljeboken då, vilket du också pratar om, man förstår att det är det, men platsen som ett namn. Är det nästan distanserat? Ja. Är det försöket att söka sig dit? Är det greppet? Nej, men det har också att göra med min pappa och min familjs behov
av att hitta en plats att vara på, ett nytt hem, någonstans att slå rot på igen efter att ha förlorat allt. Men inte bara familjer och allt sådant, utan bokstavligen också en plats där man kunde känna sig hemma. Det hade de inte. De hamnade i Södertälje? Jag hamnade. Pappa kom till Sverige med Röda Korset sommaren 1945 från ett uppsamlingsläger då i Tyskland. Bergen-Belsen, och transporterades hit i juli 45. Och pappa befriades av amerikanska trupper i ett fruktansvärt läger som heter Wöbbelin efter att ha transporterats från Auschwitz. Ja, det är en lång historia, jag kan inte berätta hela historien. Men hans väg från Auschwitz är ju skildrad in här. Men den slutar då så småningom i Sverige. Först i ett uppsamlingsläger i Dalarna och sen får han jobb på en textilfabrik i Alingsås, Borås. Och sen 2 år senare kan man säga. Och det här är lite lustigt på många sätt. Södertälje, vad är det känt för? Jo, sina lastbilar. Mm. Och det är ett tvångsarbete som min pappa deporterades till från Auschwitz. Det var en lastbilsfabrik i Braunschweig. Büssing heter de. Så han betraktades som kunnig i att bygga lastbilar. Och det såg han som en bättre framtid för honom och min mor då, som hade kommit till Sverige. Att lämna textilindustrin och söka sig till lastbil. Så hamnade min pappa. Med erfarenheter som han hade. Ja, han kunde hänvisa till sin erfarenhet av lastbilstillverkning från en SS-driven lastbilsfabrik i Braunschweig på våren 1945. Så enormt alltså. Du föds 1948. Ja. Det är 3 år efter krigsslutet. Mm. Du får det vanligaste av svenska pojknamn på den tiden. Ja. Och några år senare föds din lilla syster också. Hur var det att växa upp i den här familjen? Apropå namnet måste jag ju då säga att Göran inte bara det vanligaste namnet, eller var då, utan det är också ett av de namn som är väldigt svårt att uttala om man inte är infödd svensk. De fick rådet av sina svenska vänner, de hade några väldigt fina, att ge honom ett väldigt svenskt namn. Så de gav honom, och på den tiden var Göran väldigt vanligt. Men de kunde aldrig uttala det. Det går inte. Öet är svårt. Ja, hur uttalar du om det? Jag vill inte säga det, men nej. Men säg det, försök. Det svenska öet är svårt. Ja. Så är det. Men de vill ändå ge det ett de ville ge svenskt namn. De blev rådda. De vill ju framförallt, som jag försöker säga, så fort som möjligt skapa något slags hem igen. Och sig själva och naturligtvis åt sina barn. Först kom jag och sen 6 år senare föddes min syster också. Så att det var så viktigt för dem, och det var också viktigt för dem med språket, viktigt för dem att vi kom in i det svenska samhället. Pappa var ju tokig på att jag skulle börja läsa tidigt. Han kom hemsläpandes med böcker från biblioteket. Han läste själv väldigt tidigt. Jag upptäckte nu bara här om veckan, jag skulle läsa om Orwells 1984. Jag skrev om det i Expressen. Så tog jag ut boken ur hyllan. Mm. Och det stod, jag hade den sedan länge, jag hade hämtat den i mitt föräldrahem. Och det var en bok som pappa hade köpt 1950 i första upplaga. Och han hade skrivit sitt namn i det. Så 1950 köper min pappa från Polen Orwells 1984 på svenska. Det var viktigt för dig. Och du lärde läsa tidigt. Ja, det gjorde jag. Skriva. Ja, allt. August Lindberg inblandad. Nej, det är pappa som läste mycket. Ja. Och tog hem böcker som jag inte var mogen ens att läsa. Det var för svåra för mig, men han envisades. Men alltså, det här vill jag att du ska läsa. Det var inget... Det hade han kom. Det var inte böcker. Det var Stefan Zweig. Jag var 10 år eller 9. Läs det här. Eller? Ja, Magellans världsomsegling, alltså runt den här Magellans resa, han som seglade första seglade runt jorden. Det var en Stefan Zweig roman. Den ville jag att jag skulle läsa. Var det luststyrt för det, eller var det på uppdrag, alltså pliktdrivet? Nej, det var lustigt. Jag läste ju som en tok. Ja. Jag läste det funkade också. Ja, på nätterna låg jag och läste. Jag fick inte läsa på kvällarna för att släcka. Och då var det på ljusa kvällar så kunde jag liksom dra upp rullgardin lite grann och så läsa. Och ibland hade jag ficklappar under täcket. Jag läste otroligt mycket.
Här får man bilder alltså. Så att du började läsa tidigt och gillade det. Och gillade naturligtvis. Hur präglades uppväxten annars av vad din pappa hade varit med om under andra världskriget? Väldigt lite. Det är det jag också blir så konfunderad över, hur väl de lyckades på något vis. Åtminstone någon år jag minns, de tidiga barnen. Sen på slutet, och det skriver jag också om i boken, så började ju mörkret komma hos pappa. Det började synas. Så det var inget som du tänkte på? Nej, och nej. Pappa var en väldigt, vad ska man säga, en gladlynt person, en lekfull människa. Och han spelevinker skulle man kunna använda lite grann. I sällskap var han alltid rolig och spelade med penna på tänderna och vi lekte. Och spexade med er. Spexade mycket. Hittade på konstiga namn på saker. Skojnamn som vi gjorde. Så att mina första minnen av pappa är oerhört ljusa. Det är klart man förskönar kanske efterhand sin barndom, men jag hade en väldigt fin tidig barndom. Sen mörknade. Men pappa, alltså jag märker ju inte så mycket. Jag är ju fortfarande bara 8, 9, 10, 11 år. Men att det där, och jag kan väl säga att jag ser det nu mera i efterhand än jag såg det då. I efterhand faller saker och ting på sin plats på ett annat sätt än när jag levde sida vid sida med honom. Kan man säga att din far är ju inte med särskilt länge i ditt liv. Nej. Du är 11 år gammal, han är 37, då tar han sitt liv. Påverkade det dig? Ja. Hur påverkade det här? Ja, det var, jag kan säga det kanske lite, men jag fantiserade ibland vad som skulle vara det värsta som skulle kunna hända. Och det var pappa. Att han skulle försvinna. Så det tog mig fruktansvärt hårt. Du fantiserade om det sådär som man testar sina mardrömmar på den tiden när du var liten? Ja, precis. Det minns jag väldigt starkt. Så att hans död var ju en chock för det räcker inte nästan. Men det mildrades ju ganska snabbt i att våra liv förändrades också. Mamma och min syster och jag, vi flyttade ganska snabbt från Södertälje och lämnade så att säga Södertälje bakom, flyttade först till Stockholm till Hägersten och sen bara något år efteråt så flyttade vi till Israel där min farbror bodde och min moster bodde och jag hade några kusiner. Så att till synes så började livet på nytt och det var lättare på något vis att hantera sorgen, tror jag, efter pappa. Du förberedde dig för det, låter det nästan så. Du tänkte mycket på vad som skulle kunna hända. Har du funderat på varför du tänkte på att det värsta som skulle kunna hända var pappa? Nej, jag vet att jag tänkte så. Jag vet också att mot slutet, och det skriver jag också i boken, så såg jag ju och hörde ju att han inte mådde bra. Och sen sa man ju till mig att pappa är sjuk. Och han var inte hemma då utan han försvann hemifrån och då visade sig så småningom att han var intagen på ett sjukhus. Och det märkte jag. Och det finns ju i boken episoder där man ju ser hur det här hur han sakta försvinner för mig. Jag går bakom honom, vi promenerar till havsbadet då, som låg i närheten och jag ser bara hans rygg och han går där för sig själv, sin gråa fiskbensmönstrade rock fladdrande kring benen. Och vi gjorde sådana promenader, utflykter tillsammans, bara han och jag. Gick ner i hamnen ibland och pratade med polska sjömän som låg där. Ni fortsatte umgås på det sättet. Ni hade växt upp med honom. Han var nära dig. Ja. Ni lekte. Han försåg dig med böcker. Ja. Det mörknade inom honom. Ni fortsatte gå tillsammans. Ja. Lite bakom honom. Ja, det var mera på slutet så jag har starkare med. Man minns ju mer ju äldre man blir och den här typen av saker minns jag. Och framförallt, alltså, det är ju det som är så fascinerande med att skriva en bok som den här. Att minnen kommer fram. Jag har ju också väldigt respekt för att minnen inte alltid är tillförlitliga. Framförallt inte
barndomsminnen. Men och jag kallar dem i boken för minnesskärvor som blänker där i myllan och man kan gräva fram. Och det kom fram många sådana. Det var det som var så överraskande för mig att göra de här upptäckterna. Så sakta men säkert kommer han tillbaka till mig. Via de här skärvorna och glimtarna och minnen och fragment. Ja. Sen så småningom kommer dokument till. Men de kommer senare. Först det är när mamma plötsligt överlämnar en packe brev i någon sliten plastpåse. Och det är breven mellan henne och pappa. 45, 46. De har inte jag sett. De var på polska. Jag hade ingen aning om att de fanns. Och jag vet inte varför hon inte hade visat dem. Men då fick jag dem. Och sen då gav det ena det andra. Var det startskottet för Nej, jag hade börjat innan. Mm. Det här kommer när jag håller på. Hon vet att jag håller på med boken. Så då tar hon fram? Då tror jag hon tar fram dem. Hon förstår att de skulle hjälpa dig eller de behövs? Eller? Hon litade på att de skulle hjälpa. Du skulle sköta. Hon var väl orolig för det var hennes liv. Det var ju så nära och hon kanske inte ville släppa ifrån sig de här sakerna. Men kom väl fram till att jag menade att det jag gjorde gick att lita på. Kan man säga så? Ja. Du växer upp, blir framgångsrik reporter, tidningsman, författare, programledare. Vad är det som får dig då en förhållandevis ändå ganska lång karriär och ett 10-tal böcker i ryggen och mycket avtryck gör du. Hörs, syns och du. Ja, det blir framgång. Och då ska du skriva din fars väg från Auschwitz som han ju lyckas lämna på något sätt. Och till den här lilla staden med den stora lastbilsfabriken. Jo, men jag har tränat på att skriva den här boken fram till dess. Skulle jag nästan våga påstå. För att jag vet mycket tidigt. Det var innan jag hade skrivit någon bok. Innan jag visste att jag ens kunde skriva på det sättet. Att skulle jag någonsin skriva en bok så skulle det bli en bok om pappa. Och det sa jag till den som ville höra på. Och sen trodde jag mig inte förmögen att göra det. Jag trodde inte jag kunde. Jag inte var kapabel helt enkelt. Så att man kan säga att min långa journalistkarriär som har spänt över många medier och jag har gjort många saker var väl en sorts övningsverksamhet för att till sist kunna skriva. Inte bara den här boken, jag började skriva några andra böcker. Jag skrev en om USA, jag skrev en om Israel. Alla böckerna har ju på något vis har någon sorts ett halvbiografiskt element i sig. Så jag utforskar mig själv och mitt eget förflutna via böcker, via andra böcker. Kände du det när du skrev de andra böckerna? Nej. Inte att nu håller jag på att försöka bottna mig själv på olika ställen för att sen ska jag vara redo. Lära mig att ska bli redo. Jag måste ta reda på om jag kan skriva överhuvudtaget. Är det så? Ja, lite så. Jag har väldigt respekt för skrivandet och bokskrivandet och jag vill också se vad slags böcker jag var kapabel att skriva. Du är hyllad för ditt skrivande. Det blir tidigt. Jo, men jag har ju övat också. Ja, jag har tränat och det är klart att jag tror att den här boken blev möjlig att skriva först efter all den här tiden. Jag tror att jag hade inte vågat ens ta mig an det här. Och det satt långt inne ska jag säga. Och jag var djupt osäker om jag skulle gå i land med det här projektet. Och det kan låta lite vad ska man säga, att jag undervärderar eller nedvärderar min förmåga, men så kände jag. Och jag var inne i det sista osäker om någon skulle vilja läsa den här boken. Det är helt sant. Jag tänkte mina barn kommer att vilja läsa den här och mina vänner och bekanta, det är ändå min pappa, det är ganska nära historia. Men att det skulle bli det den blev, det förstod jag inte. Nej, vi är många som har läst den och uppskattar den. Texten söker sig fram på något sätt. Det är något som jag liksom tänker på när jag läser och tänker på vi ska prata om hur berättelsen fungerar, om man säger så. Du verkar inte du vill inte vara för säker, vare sig vad det gäller din pappa och saker han upplevt eller kanske har upplevt. Och det gäller även dig själv och det du ju har upplevt eller tänker att du har upplevt. Jag tycker att
den här ska vi säga, osäkerheten tenderar att göra det nästan skarpare, vassare litterärt, tydligare i det ljuset. Är det ett grepp? Har jag... Alltså, jag vet inte om författare går till verket med grepp. Jag är en intuitiv skrivare. Jag är också en väldigt noggrann skribent. Så att jag känner om det här, om det ringer, om en mening så att säga funkar. Resonerar. Ja. Om det funkar rytmiskt. Så jag jobbar mig fram och på det viset söker sig också texten fram. Men det som är centralt och det som jag tror du har noterat, och det blev nästan som ett etos för den här boken. Jag får inte hitta på någonting. Jag får inte göra det möjligt för någon att säga det här är inte sant. Det där har jag bara hittat på, det där har inte hänt. Därför att det var så viktigt för mig att det skulle vara klockrent tydligt att det här hade faktiskt hänt. Det hade hänt min pappa, det hade hänt min mamma. Hela den här berättelsen är i den mening så sann som jag kan berätta den. Det finns inga helt sanna berättelser. Ingen kan det. Men så nära jag kunde komma honom utan att hitta på. Så det finns inte en replik jag har lagt i hans mun. Det finns några funderingar jag själv har kring vad jag ser och hör och vad jag upptäcker. Ja. Så är det. Och det finns... Och det har att göra med också att redan då när jag skrev den här boken, eller under hela den tid jag grubblat på den, så fanns det ju folk som förnekade att det här hade hänt. Eller åtminstone säga, ja men det var kanske inte så, det var kanske inte så. Speciellt tidigare. Den stora händelsen. Ja, den stora förintelsehändelsen av Auschwitz. Och Auschwitz har inte funnits och gaskamrarna har inte funnits. Och det kan inte vara möjligt att folk har varit med om de här sakerna. Så för mig var det väldigt noga. Och därför får boken den här karaktären, tror jag. Kanske är ett ord som du använder mycket. Tror jag använder. Ja. Men ändå blir det så tydligt och tveklöst. Alltså det finns, det har att göra med hela mitt sätt att skriva. Det finns en motvilja mot för mycket broderier och så att jag kokar ofta ner saker och ting till ganska enkla, något sådana koncentrerade iakttagelser. Det här är vad jag kan se och komma fram till. Men jag vill inte skriva mina läsare på näsan. Och så här var det, så här är det. Utan de här orden som du uppenbarligen har hittat är väl kanske för att ge läsaren en möjlighet att förhålla sig till texten själv. Ja. Jag uppskattar det. Kan du inte läsa en bit? Gärna. Jag har satt liksom några markeringar här i boken. Det här är pocketversionen, sidan 113. Det måste dock påpekas att du inte är ensam i Auschwitz. Hade du varit ensam hade jag svårt att tro att du hade utsorterats till vidare leverans, än mindre överlevt. De som väljer och vrakar bland fångarna i Birkenau 2 väljer de som är störst och starkast och de som bäst kan göra troligt att de besitter efterfrågade färdigheter. Du är måhända så frisk och stark som en ung man kan vara efter 4 år i gettot och 12 dagar i Auschwitz. Men du är spensligt byggd och liten till växten och inte särskilt framfusig och företagsam, om du förlåter mig att jag säger det. Så jag kan inte föreställa mig att du ensam hade lyckats klara de närgångna granskningarna och utfrågningarna vid utsorteringarna till vidare leverans. Vid ett sorteringstillfälle sätts en ribba upp och de som inte når upp till ribban sorteras bort. Jag är inte säker på att du hade nått upp till ribban och jag är heller inte säker på att du hade lyckats göra troligt att du var en erfaren svetsare eller svarvare eller elektriker eller vad det nu var för folk som för tillfället efterfrågades. Det fanns de som med en kombination av företagsamhet och desperation lyckades ändå. Men jag tror att du lyckades, men jag tror att du lyckas, därför att du inte är ensam. Kvar vid din sida efter sorteringen på rampen finns din bror Naftali, eller Natek, som är 6 år äldre än du och har större livserfarenhet än du och tror jag också starkare överlevnadsinstinkt. I varje fall tror jag att din överlevnad blir ett starkt skäl för honom att överleva. Jag tror att det är han som drar dig med sig ut ur Auschwitz. Många berättelser om överlevnad är sådana berättelser. En människa drar med sig en annan.
ensamhet är en dödsorsak i Auschwitz. Ja. Känns det att läsa det? Ja, vad ska jag säga? Det finns partier jag har svårt att läsa. Är det? Vad tänker du på? Det är så mycket som kommer tillbaka. Den är ju... Alltså jag har inte full distans till den här boken. Ännu. Du riktar dig till pappa, du skriver du. Ja. Ja, det blev så. Det blev så. Det var ju också ett försök att hitta en relation mellan oss som jag kunde hantera. Det finns många har liksom sett det också som någon slags grepp, men det kom så naturligt för mig att göra det. Jag har använt det i en senare bok också när jag skrev om rabbin Marcus Ehrenpreis, så har jag även det. Jag har upptäckt att det fungerar ganska väl för mig att göra så. Om när jag försöker gestalta och komma nära en annan person. Jag vill inte använda ordet grepp som någonting som är spekulativt, utan ett sätt tycker jag som fungerar. För mig som läsare fungerar det ju, det fungerar så det bara sägs pang på det sättet att du söker svaren och så. Lärde du så att processen, skrivandet, försöka närma dig, förstå honom. Lärde du känna honom bättre? Absolut. Genom detta? Ja. Jag fick tillbaka honom i många avseenden genom att skriva den här boken. Och förstår honom mycket bättre. Framförallt förstår jag vad han gjorde. Varför det slutade som det gjorde. Vilket naturligtvis var svårt att acceptera för en 11-åring. Det är det. Vad var det han... Alltså, på det sättet? Nej, men jag förstod ju till sist dels vad slags människa han var. Och det, han var vital, fylld av skaparkraft, positiv på så många sätt, ville så mycket, men samtidigt så skör, så känslig för motgångar. Och det tror jag beror på vad slags människa man är. Om jag skulle sätta någon sån här schablonepitet på honom så var han en konstnärssjäl, tror jag. Mycket. Ett spår i boken handlar om att hur du ska närma dig allt det här, både den stora historien och den lilla historien. Du gräver i arkiv, du läser tidningar, brev. Du får breven som din mamma... Jag reser. Du reser din pappas fotspår. Det är ju det är researcharbete, det är detektivarbete. Du besöker de här platserna. Du skriver till pappa, om dig själv. Du kallar dig själv för pojken i början av boken. Alltså, alla de här sätten som du förhåller dig till det här i försök att förstå honom och vad han bar på. Pojken är jag så länge jag inte kan ta ansvar för mig. Men jag byter till jag lite senare när jag åldrats en aning och på något vis känner att jag inte längre kan distansera mig så mycket. Men det är klart, det gör jag. Hittar du någonting som du upptäckte som du önskar att du hade vetat tidigare? Något som var tydligt att det här önskar jag att jag visste då? Nej, det är svårt. Det är väl svårt. Det tror jag inte. Jag tror på något sätt... Då hade jag behövt vara äldre. Då hade jag behövt vara det stöd som en något äldre son hade kunnat kanske vara och ge. Det var jag ju inte. Och min lilla syster är ännu mindre. Var ju ännu yngre än jag. När det här hände. Men det är klart att jag hade ett enormt behov att försöka få veta. Det tror jag alla barn har om en förälder försvinner så här. Ta reda på varför. Jag vågar inte tala för min syster, men jag tror hon kände sig mera övergiven av pappa än vad jag gjorde. Jag kände mig inte övergiven, jag försökte bara förstå vad som hade hänt. När du närmare slutet, eller när du tycker
att du är klar med historien. Mm. När boken är klar, när boken ska bli av. Du sätter punkt. Hur hittar du den där? Nu är jag redo för sista bladet här. Nu är jag klar. Att sätta punkt för en bok, det är stort. Alltså när man känner att här är det slut. Kommer du ihåg det? Kände du? Ja, det är nästan fysiskt. Är det? Ja. Vad är det som händer med dig då? Jag vet inte. Vad ska man kalla ett sånt tillstånd? Men man har jobbat år efter år. Jag skriver ju inte utkast av böcker. Jag håller inte på. Utan jag skriver min bok som en 1000-foting sniglar sig fram. Rad för rad, ord för ord. Ja. Och backar. Och sen lite framåt. Så att när jag sätter punkt, då är det klart. Och då, åtminstone som jag ser det, då stämmer allting. Då blev det som jag ville ha det. Och det är kanske mening, det är kanske det som är belöningen med att skriva till sist. Att kunna sätta den där punkten och vara nöjd. Var det någon speciell känsla också? Fylldes du av någonting med tanke på vad den handlar om? Och i sökandet efter att på flera sätt då lära känna din far bättre och förstå honom och det som hände. Det är någonting som du fortsätter med, eller du kommer fram till någonting när du sätter en punkt? Ja, men det finns ju någon sorts, när man sätter en punkt och när jag har gjort det så går man ju in i en ny fas i livet. Väldigt mycket av det trauma som det trots allt var för mig med pappa och hela den historien som ju omedvetet tror jag präglade mig. Det finns en sorts förlösning i att ha skrivit en sån bok. Jag tror det var det också för min mor. Som jag tror boken betyder mycket för henne. Det vet jag. Så att jag hade väldigt svårt att se vad jag skulle göra efter det här. Det var lite så jag kände. Nu har jag gjort det jag ska göra. Jag kan lägga mig ner och dö. I alla fall skulle det inte kännas helt fel att ha gjort det efter att ha skrivit klart det. Men det är klart, livet fortsätter och då får den här historien en annan betydelse. Men det är det som jag sa, det är fortfarande kan vara ganska plågsamt för mig att ta upp boken igen. Ja, för den fortsätter läsas. Ja, det gör det. Och när den kom ut, hyllades av läsare, av recensenter. Ja. Vann Augustpriset. Ja. Den boken reser ut i världen. Den är läses. Översatt till 13 språk tror jag. Gör avtryck, påverkar oss alla som läser den. Du kommer inte undan den heller. Nej. Den kommer fortsätta. Känns det på något speciellt sätt? Nej, men det känns... Jag är glad för det. Det är mer än vad jag kunde hoppas, förvänta. Det är klart att det tror jag vilken författare som helst måste tycka. Speciellt när det är en bok som är mitt hjärteblod. Va? Trots allt skrivet med på något sätt. Och att den blir en så stor bok. Försäljningsmässigt. Och folk hör ju av sig fortfarande om boken. Även från utlandet får jag brev. Och den säljs fortfarande. Vad skriver de då? Vad får du för feedback? Ja, jag har aldrig fått något negativt i alla fall. Väldigt, folk är rörda. Många är rörda och det här visste jag inte och tack för att du berättade. Ja, så. Tacksamma läsare helt enkelt. Så är det. Ja. Jag är också tacksam läsare. Det här griper tag. Det är något motsägelsefullt i att det är ett flöde. Ja, det är ett flöde. Det är något litterärt. Det är prosaiskt. Det är poetiskt. Ja, det är. Men det är om grymheter och ensamhet och mörker som ju... Den kombinationen är det som för mig som läsare är det som är så väldigt, väldigt effektivt. Vad hade pappa sagt, tror du? Vad hade din far sagt? Jag har inte tänkt så mycket. Jag har fått den frågan. Men tror du? Ja, jag kan inte... Jag tror att han skulle väl ändå känna igen delar av det i det jag skrev.
känna igen sig själv. Ja, han har hållit med om att du hade förstått. Ja, lite, jag hade förstått. Jag vill tillägga också, boken, den har ju det här som du säger, den har det här mörkret som småningom kommer. Men det är också en bok om hopp, om på nytt födelse. Ja. Det är en bok om välfärdsstatens födelse. Det finns den jag fick vara med om i Södertälje. Så att det finns den här kontrasten mellan ljus och mörker, mellan hopp och besvikelse som jag också ger boken, tror jag, eller berättelsen, en sorts dynamik. Och in i det sista, tror jag. Ja, men det är som det där dramat som heter Livet. Ja, så är det. Ett kort uppehåll på vägen från Auschwitz av Göran Rosenberg. Den är med på listan över seklets bästa fackböcker, blev det. För fackböcker tycker vi att stort tack, Göran, för att du var med i podden. Tack själv. Tack. Och tack till er som lyssnat. Många fler avsnitt av Siktpodd finns där ni hittade det här avsnittet. Ni får gärna gå in och dela och likea. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.